Nu har vi fått besök av Magnus Forslund på Fatpipe igen. Vi sitter här med Fatpipe G-Series. Det här är lätta grejer. Det är riktigt lätta grejer. Vad väger 96? 96, 191 gram plus minus 2. Världsrekord. Världsrekord. Det var inte länge sedan världsrekordet slogs. Och nu så kan man väl säga att det blir smashat. Pulveriserat. Ja, lite ödmjukt säger vi det. Eller hur? Du, ja. Kan du berätta lite snabbt hur man kan göra en klubba som är så här sjukligt lätt? Ja, som du förstår så är det ett jagande på komponenterna. Materialet vi har gjort av skaftet av är naturligtvis kolfiber, men inte vilken kolfiber som helst. Det är faktiskt en japansk kolfiber och det är lite high-end quality som man säger över där. Så det ska hålla? Det ska hålla och det är extremt lätt naturligtvis. Mm. Men som sagt var, det gör inget på hållbarheten. Lindan i sig, riktigt bra grepp. Mm. De som känner igen vår stickgrepp kommer känna igen sig här. Sammansättningen är lite annorlunda, vilket gör att vikten blir ju lättare då. Mm. Bladet använder vi vårt orkblad. Det är för tillfället vårt lättaste blad i Fatpipe-familjen. Så att på det viset så får vi en riktigt lätt klubba. Vad väger den i 101? 101 ligger den på 199 gram. Under 200 gram där också? Ja. Ja, det ska bli kul att testa. Det kommer en recension inom kort, det lovar jag. Och vi kommer också kunna sälja klubban på klubbus.tv. Det vet du. Gött.